God jul! Och välkommen till smutsig kalender. Komfort är så här. Det är en komfort. Okej, damer och herrar. Det ni ser nu. Vänta. Oh shit. Hur långt ut står på vägen egentligen? Det är i Norge nu, gott folk. Ja. Det är bron, Svinesundsbron. Yeah. Den nya. Yeah. Jag har betalt mycket pengar för den här bilen. Ja. Jag måste vara väldigt försiktig här. Ja. Yeah. Du, säljaren kommer ju lämna den här precis på andra sidan vägen. Ja, ja. Det var ju ett privatköp. Saken är så här. Ja. Jag har köpt en bil. Ja. Jag älskar Mercedes. Ja. Ni har sett mig åka runt en BMW. Jag tycker inte BMW. Det är bilar för hundar. Ja. Mercedes is the shit. Ja. Det här är en GLE 4.3. Bra bussystem. 450 hästar. Allt inklusive. Det är AMG-paketet. Hela paketet. Inte bara sminket. Utan allting. 2016. Rotet. 2016 års modell. Låt mig visa, låt mig show each features, som han säger. Yeah. Jag vill passa på att tacka alla som gjort det möjligt. Det är en helt annan sak. Som ni hör i motorljudet, helt fantastiskt. Ja. Yeah. Jag ska dra den i sidan. Vad kostar bilen ungefär, undrar ni mest? Ja, vad kostar den? Ungefär 1,5 miljon. Är det så? Ja. I Norge? I Norge. Oj, i Sverige kostar den ungefär runt 1,1 miljoner. Oj. Vit läder, så att de hade inte rutt. Jag importerade direkt från Brasilien. De sa nej. Alltså, jag är med vita då. Det finns ju komfort, snö, sport, sportplus och individ. Jag har hört att PayPal gillar sportläget. Vi ska testa sportläget, men inte på de här små snövägen. Det här är en fet bil. Överlag också. Kolla här. Det finns en ratt här. Det här är ju audiosystemet video. Här är ratten. Oj, vad händer det saker här? Ni kommer märka här. På skärmen här. Ja, och när jag drar på sportbuss. Det är väldigt mycket hästar. 450 hästar som sagt. Har man en tung fot. Så går det undan, va? Det låter lite, va? Jag stänger nu. Oh my fucking god, man. Den fes! Ja. Fan, den låter så jävla gutt! Du har gjort ett bra köp, du. Ja, bra bussystemet. YouTube money. YouTube money, tack alla. Den här, fucking... Men du, vad gjorde du med Porschen som du ägde? Jag sålde den. Vi kommer ta det, jag kommer visa en annan klipp. Det här är en stor bil, modell SUV. Jag har köpt den, jag tycker att SUV är bäst när man bor i innerstan, såklart. Så att jag tänkte, jag kör på en SUV och så... Ja. Drar den lite bensin, inte så lite. ju mer jag kollar på den här bränslemätaren, som redan börjar närma sig reserven. Vi har inte skuffit, vi har precis kommit från Norge fulltankat. Så börjar jag inse att det kanske är en dum idé att köpa den här bilen. Den drar lite. Men det är en, man kommer ju åka för lyx. Vad kostar försäkringen på den? Per månad? Ja. 35 000. Like a boom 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 boom. God.
Det här är alltså när vi ser akut nu. Det är en kamera från himlen. Man ser ovanifrån. Jag vet inte hur den gör det där. Jag har kört många bilar i mitt liv som är starka. Allt från gamla 740 med 400 hästar, Subaru Impreza, Ford Fiestor. Den här bilen har en styrka som det går att beskriva. Den skriker vid varje växel. Den är stark, men ändå, du vet, det finns en monster här under som det går att beskriva det. Men den känns trygg. Och nu är det lite vinterväglag, dra på vinterväglagsklar. Is, den säger så här. Det halkar, bror. Den säger så här, jag sätter hand om dig för jag vet att det kan vara farligt. Den hjälper mig. Den vill mitt bästa. Men den säger den så här, sätt på Sport Plus, jag älskar det. Välkommen till Smutsig Jul på kanalen. Glöm inte att tumma upp, prenumerera. Så får ni se mer och sånt där. För det här är bara första av många vloggar, va? Under allt. Borsloggan. Ja. Shout out till all my peeps.